Hej allesammans och välkomna till en ny video och ytterligare en video där vi testar varenda färg och modell i Linda Maries kollektion med Ellos. Och idag så är det badkläderna. Och som ni ser, så är det en hel del. Jag har alltså köpt varenda bikini underdel, varenda överdel och allting. Till skillnad mot klänningarna så kommer jag inte behålla alla. För att jag behöver, förlåt mig, alltså även om jag har pool hemma, så jävla mycket badar jag inte att jag kan ha kvar alla dessa grejer. Men vi ska givetvis testa dem, vi ska prata om storlekar och så. När vi kommer till Linda Maries kollektioner så har jag 3 stycken tidigare kollektioner och videor här på min YouTube-kanal där jag köpt varenda klänning ifrån hennes kollektioner. Och det är några av mina mest älskade plagg. Linda Marie har gjort ett helt fantastiskt arbete tillsammans med Ellos och jag är så glad. Jag såg, det här är ett dygn, alltså när jag spelade in det här så har det gått lite, typ 36 timmar sedan kollektionen släpptes. Det finns en del utav de här grejerna kvar i lager och det kommer säkerligen att komma tillbaka lite i lager för att folk beställer hem flera olika storlekar och så skickar de tillbaka, bland annat jag kommer skicka tillbaka lite grann till exempel. Och jag hoppas att ni i alla fall är taggade på dagens lilla badklädesvideo. Jag länkar alla plagg nedanför. Jag skriver också in alla storlekar och allting sånt. Svårt att testa badkläder. Jag hade tänkt att jag skulle testa badkläderna i poolen, men alltså jag vill inte, jag kan inte blöta ner dem för då måste jag ju behålla dem givetvis. Och jag kanske inte kan bestämma mig när jag filmar den här vilka jag ska behålla. Så jag vill titta på videon själv efteråt och avgöra lite vilka jag vill behålla. Och jag vill också snälla be er vilka tycker ni sitter bäst på mig och så. Här nere för kommentarsfältet givetvis, så att jag kan ta bra beslut. Nu tycker jag vi hoppar in och testar första baddräkten slash bikinin. Och jag är jätteglad för Linda Maries skull. Grattis min vän. Alltså, excellent säger jag bara. Jag tror att det här kommer bli så himla bra. Storleksmässigt för övrigt så brukar jag vara ungefär samma storlek som Linda Marie. Vi har väldigt väldigt lika, uppskattar i alla fall kroppsform och sådär. Liksom vart rundheten sitter, förutom att Linda Marie har ungefär 16 000% större tuttar än vad jag har. Och därför har det varit lite svårt att välja vilka jag ska göra. Jag har tänkt så här att jag har valt samma storlekar som Linda Marie har i typ allting, förutom i de rena bikiniöverdelarna, där har jag valt en storlek mindre. Jag tror dock att jag är lite bredare runt omkring än vad Linda Marie är, men jag har ju då nästan inga bröst. Eller jo, det har jag, men de är inte så stora. Och ja, nu skiter vi det här hörni. Jag klipper in vilka storlekar jag använder och tofflorna slänger vi åt fander så jag slipper snubbla. Och så testar vi badkläder. Ja jävlar, jag vet inte fan alltså. Det här är alltså den svarta baddräkten, den här är inte för mig. För det första så är jag... Det var ett träningspass att ta i och gå i den här ska jag säga. Och för det andra så är den här helt fel proportioner. Den sitter helt knäpp på mig. Den är lite slapp så här, ni vet, precis vid röven. Alltså ser ni det här kanske? Hoppas att ni ser. Gud, jag undrar hur mycket jag kommer visa den här videon. Lord have mercy. Så där, samtidigt som den är super, alltså den är för kort här på mig. Och det tror jag är för att min mage är för stor, så jag kanske hade kunnat ta en större storlek. Här uppe är den jättebra. Den är superfin så här och så. Här ser ni mina små hårstrån. Det ser väldigt mycket idag skulle jag gissa. Kvaliteten känns amazing. Den är jättefin på baksidan och så, men det här är ingenting som jag under några omständigheter skulle vara bekväm att ha. Den sitter inte skönt på mig. Undrar vad som händer när jag sitter. Ja, det var inte så farligt. Den går inte åt eller gör ont och så. Det känns också som att tyget eller liksom baddräktstyget är väldigt väldigt fin kvalitet. Allting känns bra så, det är bara inte för min kropp. Och så är det, jag tror att badkläder är mycket mer specifikt än till exempel klänningar som jag testat tidigare. Men för er som kanske gillar den här typen av baddräkt, jag är ju helt säker på att de andra baddräkterna är liksom mer min vibe. Det här gillar inte jag heller, att jag hade inte kunnat ta en så mycket större här. Men det blir ändå valkar, förstår du, så här. Och jag har inget problem med valkar, they are there. Jag älskar min kropp, men det, ja nej vet inte. Och den är ju då som sagt alldeles för kort, jag hade velat ha den här typ här uppe, förstår ni? För att den ska kunna sitta på mig, och det gör den inte. Så det här blir tyvärr definitivt inte en spara för mig. Jag vill ju gärna ha era åsikter ändå såklart. Den är skön, det är inte det, den är bara kort på mig i här. Och det tror jag är ett kvitto på att den är för liten, kanske. But it is what it is. Och den här knäpper man alltså upp så här. Och knäpperna kan jag säga, jag tror kanske att ni ser, är väldigt lätta på egen hand och de känns väldigt rejäla.
Vilket jag har testat många gånger, att de här brukar ofta gå sönder och de här känns väldigt rejäla. Så jag tycker att det känns bra. Och den är väldigt lätt att ta av och på. Den är bara inte för mig. Att ta på sig badkläder, hörni, det är ett pass. Jag är glad att jag inte tog på mig något smink för att det rinner om mig. Okej, det här är alltså baddräkt. Den här tror jag att Linda Marie har gjort så att man kan knyta den åt båda hållen kanske. Men det här är alltså baddräkt nummer två, ser ni? Jag tror att man kan ha öppen bak och knyta den så här om man vill. Förstår ni, som en liten, åh det var gulligare tycker jag. Den här sitter jättebra, samma storlek som den svarta. Jag har inga problem med längden här. Alltså längden på min överkropp liksom. Så, mycket bättre här. Jag försöker titta, jag har satt fram några speglar så att jag kan se från olika vinklar. Samma sak här med spännet, superfin. Kvalle, gud den här lappen skaver. Måste sätta in det för att jag vet vilka jag ska ha dem kvar. Den här tycker jag om jättemycket, jag tycker den här är jättefin. Den är lite tajt här eller? Ser ni? Frågan är om den töjer sig där. Den är inte tajt här framme, men det är så att den där är lite för kort på mig. Själva den här delen. Undrar om jag har den för långt eller för långt upp eller för långt ner. Frågan är om det där kommer vara obekvämt. Har jag den snurrad? Jag vet inte riktigt. Jag önskar att jag hade någon här. Aha, kommer jag ha ont. Ser ni den kanten här? Här, den här sömmen. Kommer ju att ge mig skavsår. Synd! Frågan är om den här delen töjer sig. Vad tror ni, om ni ser här bak nu då? Kommer den att töja sig där tror ni? Om den gör det, då vill jag definitivt ta kvar den här. Den känns jättebra. Den känns ändå väldigt så här. Ja men det känns i bra kvalitet, fin mått. Alla sådana saker. Jag gillar hur den sitter över magen. Den håller in allting utan att sitta för tight. Jag gillar det här. Den är ganska, återigen, lite hänger här, ser ni? Nej, det är bara jättelite där. Men, ja. Nej, jag vet inte. Alltså, måtte den blåa sitta bra, för annars kommer jag gråta. Det där är jag sett fram emot mest. Men den här är fin alltså. Den är faktiskt superfin. Men inte perfekt heller då, tyvärr. Mycket svårare med bikini i stor, alltså hur man syr dem. För att en del kommer ha en mycket, alltså förstår du, vara lika breda här som ett exempel. Men ha en mycket mer, vad ska man säga, tunnare liksom. Eller mindre bred bröstkorg liksom, om ni förstår vad jag menar. Runt här uppe som inte är magen. Och då kommer den att sitta bättre. Men på mig blir det tyvärr lite, framförallt att den här kommer göra ont, stör mig lite. Jag vet inte, men sjukt fin, jag kan också säga det. Hittills så är alla sömmar jättefina, de är inte vända någonstans. Det var någonting som ni bad mig att titta på. Hur typ de är sydda och så, superfina. Verkligen, but I'm not sure, jag hoppas på den blåa om en liten stund. Det här är precis samma baddräkt i precis samma storlek som för en sekund sedan. Och den här sitter mycket bättre. Det här är anledningen till varför jag testar alla färger i allting. Ska bara hugga in dem här. Och det är, den här är inte alls, den är tight fortfarande här. Men den här gör inte ont. Och så är det. Alla färger har ju en lite annorlunda tyg liksom. Det är så tyg funkar liksom. Den här är en keep. Alltså jag känner mig som Baywatch. På bästa möjliga vis. Och jag tror ändå att den här kommer att mjukna upp lite med tiden. Och den här gör liksom inte ont här, om ni förstår. Här liksom. Oh la la. Jag är med i Baywatch. Nej men var inte den här jättefin eller? Tycker ni inte det? Jag tycker det. Den här, 10 utav 10. Och det är så nära på de andra. Storleksmässigt så tror jag det är väldigt lite skillnad på den här. Jag hade liksom kunnat haft en halv storlek upp. Men hade jag haft en större storlek så hade den inte suttit bra här på mig. Förstår ni? Jag vill ju att den ska sitta där den ska så. Angående fiffiområdet hittills, många som har frågat om allt får plats. Jag kan inte visa upp, jag kan inte spread my legs så att säga, för att då kommer den att bli borttagen. Jag har gjort tillräckligt mycket video på min YouTube-kanal i typ underkläder och så, och förlåt att ljudet är igång på min telefon. Det är Matilda. Be quiet, girl. Men hur som helst så så kan jag inte göra det, men det jag ska säga är, den är, ser ni här, ni ser liksom vart kanten går. De är inte jättebreda. Och jag vet att Linda Marie har pratat om det här, vi kommer prata om det sen med bikini underdelarna. Att hon har gjort både en heltäckande trosa bak
och en mer Brazilian trosa. Och det är verkligen personlig preferens. Jag kommer inte ha, det är inte så att min fiffi kommer ramla ur. Det är inte heller jag ska gå fram, för jag kan inte visa. Men jag kan känna och se. Det är ingen risk typ att mina läppar kommer att ramla ut, om ni förstår. Ingen risk, alltså noll risk. Så pass breda är de i grenen. Men de går upp ganska tidigt här, ser ni. På sidan så går de upp ganska djupt. Och det är väldigt snyggt, var inte rädda för det, hörni. Ja, det här i alla fall. It's a keep. Okej, nu blir det ett klipp med så mycket information. Jag hoppas att ni är redo. Gud, det bara rinner om mig. Herregud. Den här baddräkten som jag hade sett mest fram emot i hela kollektionen, den beställde jag i storlek 50. Och jag fick inte upp den över halva mina lår ens. För, alltså det tog typ slut här. För att den här kanten som är mesh, den här är så hårt sydd att jag får inte på den överhuvudtaget. Alltså det finns inte en chans i helvetet. Och det gör mig jätteledsen. Jag tror att jag hade behövt i alla fall två storlekar större utav den här. Vilket är synd, jag såg verkligen fram emot den här. Det känns spontant redan nu som att det är inte en one size fits all. Jag kanske haft lite väl mycket tur med haft lite väl mycket tur med klänningarna, plus att klänningar är med typ så här, de kan vara lite stora, lite små, du vet så. Men den svarta, alldeles för kort torso. Skillnad på den röda och den röd schackrutiga, eller vad man ska säga, som ska vara likadana. Inte ovanligt vill jag dock säga. Väldigt vanligt skulle jag säga att två olika färger kan skilja sig lite. Och den här, det finns inte en chans i helvetet. Den ser också, jag jämförde mot de andra, ganska kort ut i torson den också. Så att även om jag hade fått den på mig, så tror jag att jag hade fått värsta wedgin. Och jag, om den här finns när jag spelat in den här videon klart i en storlek större, då tror jag att jag ska beställa en storlek större bara för att testa. Men, oh, I'm sad, I was so excited. Som tur är har vi någonting mer blått, och det är det jag har på mig. Innan vi pratar om det blåa, det här är, jag ska se här, jag kanske ska ställa mig här på pallen. Ett lakan vill jag kalla det. Det är det vi har kallat alltid hos mig. Men det är ju inte, såklart inte ett lakan, den är jättefin. Det här är, nej, det här var bikini bra, vänta. Jag har ju då givetvis en till färg utav den här i vit. Det här är alltså Linda Maries beach dress. Och då tänker ni, vadå dress? Jo, men det är ju så att den går ju att knyta. Tanken är ju alltså att man ska kunna ha den här när man är på stranden och så, och bara vill ha liksom någonting, skyla sig lite. Till exempel om man är på en all inclusive restaurant eller en all inclusive resort, så behöver du ha kläder på dig när du går till, men för helvete, pappsatan, när du går till restaurangen och så, eller köpa drinkar och sådär. Superfin, det här är definitivt 100% en stay. Och som jag berättade för er på Instagram igår, för er som inte följer med där borde göra det, jag ska åka utomlands om 2 veckor, är jag redan utomlands. This one will stay. Och här har vi då, den här var i alla fall super super fin kan jag säga. Ingenting super speciellt vill jag dock säga heller, men jag har då aldrig kunnat köpa en sån här kaftan, strandklänning, bla bla bla, i butik som jag har kunnat ta någonsin. So it's staying, så att säga. Men här är då den blåa bikinin. Här har vi då gjort skillnader då, att jag köpte 46-48 i överdelen. Och den här är egentligen, vad ska man säga, två delar. Här går själva bikinilinjen. Oh, jag ska bara, jag hade inte satt det riktigt på plats, kände jag. Och sen så är det då det där knäppet bak som vi pratat om tidigare. Och sen är den också knuten. Nu har, det är lite svårt att göra det här själv. Så man kan knyta den bak då. Man kan också dra ner den här, förstår ni vad jag menar? Så att det blir lite mer täckande. Personligen så tror jag inte att jag vill ha det så. Jag kan säga direkt att de här rullar lite. Vet att det är många som är då. Jag skulle nog ha tagit en storlek mindre på de här, för att de här är ganska stretchiga. Bikinidelarna är inte i samma tyg som baddräkterna. Jag äger inte tillräckligt mycket badkläder för att kunna säga om det är standard. Men de här är ganska tunna, till skillnad mot baddräkterna som är ganska rejäla. De här är något mellanting av det skulle jag säga. Det här är då den trosan. Oh lord, jag vet inte vilken. Jag har ju två olika typer av trosor. Ni kommer få se, det finns två olika typer av trosor. Men det här är den, tror jag, som är lite mindre täckande på röven. Om ni ser. Den är liksom lite så här. Fattar, jag behöver inte stå här och skaka på min jävla rumpa mot er. Men det här är en stay. Älskar här.
Jag får inte dugg ont, den har ju såklart reglerbara band. Det enda är möjligtvis på den här igen då, som jag pratade om innan, att den här är lite tajt här. Men jag tror och hoppas och tänker drömma att de blir lite slappare med tiden. Jag upplever att alla mina bikinisar har blivit liksom lite mer medgörliga med tiden. Jättefint tycker jag, också väldigt smickrande på hela bysten. Håller upp bra, men jag som har då, jag vet inte om vi har pratat om det här innan, men det är ingen hemlighet. Jag har två ganska, alltså jag har väldigt ojämna bröst. Nu, det här kanske inte får vara med i videon. Fan, YouTube kommer plocka ner här. Men hur som helst så, min högra tutte är mycket, mycket större. Typ två storlekar eller mer, än vad min vänstra är. Det syns inte så mycket i den här typen av BH tycker jag. Eller den här typen av bikini, som jag tycker väldigt mycket om. Och jag gillar ändå att man kan dra ner den här. Liksom, om man vill så är ju det här nästan en baddräkt liksom. Och jag gillar det. Jag gillar det jättemycket. Hur ser det ut bak då när man drar ner? Ja, det ser ganska chill ut. Alltså för er som undrar då, så ser den ju då ut så här. Om man liksom, rent krasst antar jag att man kan också, säkert om man vill, knyta den här fram till. Förstår ni? Om man vill ha någon liten, alltså nu gör jag inte det ordentligt. Jag kan göra det ordentligt förresten. Någon liten, ni vet. Okej, kanske får vika in de här i så fall. Men ni förstår vad jag menar, om man hade velat ha den mer slika looken så tror jag du hade kunnat göra det med gott samvete. De känns väldigt versatile. De här gillar jag jättemycket, de här är också definitivt en keep. Som sagt, besviken som fan på baddräkten, för jag ville så gärna ha en. But it is what it is. Båda de här grejerna finns i fler färger. Innan jag går vidare från den här bara då, så finns också den här strandklänningen i vitt. Och jag visste redan när jag köpte den här att jag inte kommer att spara den som är vitt. Och varför? Jo, för att jag kan inte ha vitt på mig. Inte ens vid poolen. Fan vad den här var snygg dock. Oh! För att jag skitar ner den på en sekund. Den kommer att vara vit en minut. En enda minut i hela mitt liv. Mängden gånger jag har visat det på min Instagram story. Hur mycket jag spiller på mig själv. Men den är ju precis som den andra. Tanken är ju verkligen det här är ett sånt här lufttorkande lätttyg som man bara kan slänga av sig. Slänga av och på sig för den delen. Superbra. Den svarta kommer jag att behålla. För att jag kan inte ha vitt. Hade den här kommit i blått eller grönt eller rött så hade jag definitivt behållit någon färgglad. Men vit, inte min grej, men jag ville ändå visa det eftersom jag visste att jag ändå, jag hade inte beställt den om jag trodde att jag skulle behålla allt annat. Men eftersom jag visste redan att jag skulle göra en retur, så tänkte jag att jag kör den vita också. Så den vita kommer få åka tillbaka av bara personlig preferens. Sjukt fin dock. Den svarta, stay. Okej, precis samma sätt som jag hade på mig för en sekund sen. Det här är alltså den rutiga. Det är samma sak här. Jag har precis, här får jag välja lite vilken färg jag i slutändan tycker bäst om. Jag tycker dock igen, var det verkligen, jag tror att det är det här rödrutiga tyget. Jag tror att de här är, det är lite strävare tyget, för den här är också hårdare i sömmarna. Och lite tajtare. Jag vet inte om det syns, men jag tycker definitivt att det känns. Vilket jag inte älskar. Alltså jag vet ju att det är så med färgerna, men jag vet inte. Och jag gillar inte, jag tycker också, nej, jag vet inte. Jag vet inte om det är för att jag är så blek, men jag känner mig ännu, alltså jag är ju blek, men jag undrar om det, jag känner mig liksom ännu mer washed out i den här, om ni förstår vad jag vill förmedla. Alltså jag känner mig inte riktigt, jag tycker att jag poppar mer med svart eller blått eller grönt eller så, än det här vit-röda. Men det sagt så tycker jag att den är asgullig. Trosorna sitter jättebra, de är också väldigt väldigt låga här framme. Så jag som har väldigt mycket hängande mage, för min mage är ju ändå verkligen, ni vet, hängande här. Det blir inte så skönt när den här går upp så tidigt. Men vi har ju olika kroppar och olika skönhetslägen. Nu försöker vi bara diskutera hur de är snygga och hur de är gjorda. Och de är jättesnygga, de är jättefint gjorda, jag kan säga det. Jag har inte sett en enda söm eller utstickande tråd någonstans. Så mycket bra, ska vi kanske prata om de här då? När vi ändå är här. Det här är nästa strandplagg. Och det här är mer av en strandkjorta, heter dessa. Och det här är den vita, okej, den var, jag trodde den var stängd. Ja, just det. Det här läste jag på hennes Instagram igår vid lansering. Det är bara som ett snöre som man enkelt liksom ska, vet du fan hörni. Den här gillade jag inte lika mycket. Det här känns, it's giving frack. Jag vet inte fan hörni.
Jag vet inte. Jag gillade den andra bättre. Fast öppen. Öppen gillar den här bättre. Okej, öppen gillar den här bättre. Jag gillar armarna bättre på den här. Eller ärmarna. Och den andra gillar jag bättre stängd. Och jag tänker att har jag en sån här på mig, då kommer jag vilja ha den stängd kanske. I don't know man. Men den vita oavsett, it's a no go. Alltså som sagt, av den enkla anledningen att jag inte kan uppföra mig med kläder på mig. Okej, jag kan inte uppföra mig när jag är naken heller. Men ni förstår kanske vad jag menar. Här är då den svarta. Ooh, it's giving sexy. It's giving. Den här kommer. Kommer ni ihåg när YouTube tog bort min Kaja-video för att jag brann utan solade mig i bikini? Och då rörde jag inte ens min kropp. Kan ni tänka er, vad är den här jävla lappen? Kan ni tänka er om den här videon? Den kommer ju inte ha några reklamintäkter i alla fall, kan vi ju säga. Okej, okay. Den här ger... Ska vi gå och ligga? Den här ger... Älskling, kom, min bok är slut. Underhåll mig. Ja, det är vad den här ger. Och den här, it's not going anywhere. I'm keeping it, det här är en 10 av 10. Jag vet inte vad det är, den är jätteskön, den är perfekt längd för mig. Den är perfekt i ärmarna. Jag kan bara se mig själv, bara, boken är slut. Let's go. Jag bara känner, I'm giving it 10 av 10. Den får följa med magisen hem, eller den får stanna hos magisen snarare. Nu ska vi hoppa över till lite andra bikinisar. Och jag bara ljög, jag hade en till sån här och det är den svarta. Och ja, nu är jag helt övertygad om att den rödrutiga är lite mindre än vad den svarta och den blåa är. Nu har jag den här lite längre ner bara för att ni ska se, men det här är ju återigen, du kan vika upp. Jag tänker också att man kan göra så här, man vill ha en bandå, du vet, typ, jag tänker att man kan leka med den här ganska mycket, men den här är mycket skönare runt om också. Jag vet inte, sömmarna är mjukare på något vis. Och så, och men det är samma sak här, jag gillar trosorna jättemycket. Men Fiffi ramlar ut på mig här lite. Jag tror att det har med min mage att göra, att det blir ett glipa, för nu har jag tänkt på detta mer. Det blir liksom en glipa mellan min och min mage, hängmagen. Och då blir det som ett hål här. Så jag skulle kunna flasha någon på grund av det. Men återigen, trots att de här är typ, vad ska man säga, mer rump liksom skakiga, så alltså man visar mer rumpa, så täcker de hela Fifi. Inga läppar på vift, inga överdrivna mängder hår, ni förstår vad jag menar. Det sitter där det sitter. Och I like it. Nu ska ni få se, jag har en sorts bikinibyxa kvar tror jag. Och en sorts bikinitopp. Och så ska vi testa dem då, så får ni se de sista. Okej, för det första har jag gjort ett misstag här igen då, med överdelen. Skulle definitivt inte ha valt den mindre storleken, utan jag skulle ha tagit den större även om jag inte har några tuttar. För att jag är så pass bred runt, med det sagt. Den här sitter okej, den här hade jag lätt kunnat ta på mig. Hade jag letat efter en bikini och varit så här, jag måste ha en, då hade jag lätt kunnat ha den här. Jag tycker också att den är fin. Här är också, här kan man nog knyta den här tror jag. Tjup. Nej men alltså den här är ju superfin. Och det här är då de andra bikinibyxorna. Och de här kommer också, jag kan ju visa dem på också. Men de kommer ju också då i den här, vad ska man säga, vad heter det, Brasilien trosan eller? Som de andra jag har testat är. Men det här som jag har på mig är alltså den som är mer heltäckande över stjärten. Och den här är också dubbelfodrad med på ett annat sätt. Och den har också en liten tjockare kant. Jag vet inte riktigt varför man har gjort det så. De andra är bekvämare, det här är mer... Förstår ni vad jag menar? Magen går ingenstans. Det är inget... magen ramlar inte ut här inte. Det är inget rullande här inte. Finns icke. Den här toppen däremot... I have... Åh gud, jag är helt... out of breath. Fattar ni vad jobbigt det är här i min fuktiga källare att försöka ta på av 150 baddräkter och bikini, sa ni. Den här överdelen kan jag säga... Mina små tuttar till och med, hörni, kommer att... Jag hade inte haft den här överdelen på mig om jag skulle åka och hoppa i poolen med mina syskonbarn. Eller alltså, det gör väl ingenting om de ser mina tuttar, men ni förstår vad jag menar. De kommer att vara på vift. Den sitter faktiskt jävligt bra bak. Och den här får man nog en sjuk jävla... Ni vet... Vilka jävla tuttbilder, för jag gillar den här.
jag har bara tuttbilder också. Det är det som jag tänker på, för jag tar hemskt många tuttbilder hörni. Det känns verkligen någon brand för mig. Men den här gillar jag jättemycket. Jag ska bara byta underdelen så ska ni få se hur den här toppen ser ut med Brasilien trosan som jag tror att det heter. Men här var det återigen, jag hade kunnat ha en stor storlek på toppen över. Men jag tror att jag kommer kunna ha den faktiskt. Och den här är faktiskt jävligt snygg, den växer på mig för varje gång jag tittar på mig själv. I'm feeling myself. Oh yeah, låt oss sätta den andra. Åh du jävlar, vad mycket trångare den svarta var. Trängre, mindre, trångisar. Oh, it's giving. Jag dör, jag vet inte om det är för att jag är svettig nu. Oh, oh lord, saker jag gör för er hörni. Åh jävlar vad den här var mycket tajtare eller. Alltså jag hade ju precis den röda på mig i extra, kanske inte. Är jag dramatisk idag, tycker ni? Jag vet inte riktigt vad jag ska göra med den här kanten. Ska jag bara trycka upp den? Det var inget problem med den röda. Oj, fan, jag måste fixa till tutsen. Stora trosorna, eller stora, men de som täcker röven. Supersköna, samma sak som de röda, de känns identiska. Jo, men det här måste kolla mycket mindre, den här tutten ramlar ju ur. Gjorde den det på förra? Är det här verkligen samma storlek? Det här känns inte som samma storlek som de röda nyss. Ska se om jag kan läsa i min lilla spegel. Jo, här. Jo. Kanske när jag bara slutar ni. Alltså jag kan ju säga att jag har mer i min spara hög än vad jag har i min lämna tillbaka hög. Jag är fortfarande lite bitter över den blåa. Men det här var precis samma. Jag ger samma betyg som förra. Jag tror att jag är dramatisk. Jag tror att den här sitter lika bra. Det är bara att jag är svettig och varm och svullen och you name it. Jag får titta på det här sen. Kanske också testa lite löpande några dagar innan jag skickar tillbaka det som jag ska skicka tillbaka. Generellt hörni, grattis Linda Marie, fantastiskt fin kollektion. Nästa år är jag gröna, jag vill gärna ha gröna badkläder nästa år. Och mer blåa tack, och kanske en gul. Och med blommor, okej, jag ska inte så. Men superfin kollektion. Badkläder är mycket mer specifikt än klänningar, tröjor och sådär. Så vi lämnar det där tycker jag. Lämna jättegärna era kommentarer här nedanför. Generellt en jättefin kollektion. Hade jag bara kommit i alla och alla hade suttit, vilket majoriteten så kan jag ju ha på mig. Så hade jag använt dem. De känns som att det är superfin kvalitet. Inga konstigheter så. Och jag är jätteglad för din skull. Good job! Lämna jättegärna era kommentarer nedanför. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Jag gör ju skönhetskontent året runt, men jag vloggar också. Snart kommer det som sagt resevloggar när jag ska utomlands med min vän Josefin. Och mycket, mycket mer. Glöm inte heller bort att jag finns på TikTok och Instagram där jag uppdaterar i stort sett varje dag. Så missa inte det hörni. Och tack för att ni tittade idag. Så syns vi igen snart.